har, det är ju en Rottneskotare, en F11. Det är då, så det är ju egentligen bara en vanlig skotare. Och men då är det ditsatt ett aggregat, ett klippaggregat. Ja, jag har ju egen verkstad då med reparation och försäljning på grävmaskiner i botten egentligen. Så då tog Jimmy kontakt med mig och undrade om vi kunde sätta ihop en maskin som han ville ha det. Och jag sa det, ja, det är inga problem, sa jag, det är klart vi får lösa det. Jag får ju en mer allsidig maskin som jag kan utnyttja. Ja, den blir ju ganska hög på. Nästa steg är ju att vi ska göra en radiostyrning till det då ju med en sändare inifrån maskinen och mottagare i aggregatet för att slippa och den här kabeln som vi har ut över kranen då. Den är ju den svagaste punkten i hela systemet idag. Underlättat väldigt mycket. Väldigt mycket. Framförallt hjärnan.